Jag älskar att se liksom saker och ting evolvera och jag vill vara Sverige den som gör det. Vad vill jag av mig? Är inte det sjukt att man gör en låt till någon som man inte ens känner? Hon sa till mig, jag hatar dig din jävel. Vi är de vackraste idioterna i världen. Kolla vad söt du är. Jag var den jag ville vara, jag blev den jag ville bli. Fri, så de kan aldrig ta ditt liv. Tack gud, jag är homo. Ey. 7 år blev retad för sitt korta hår. Hennes syster var den enda som hon litade på. Hon sa, visa dig aldrig svag. En dag ska du ge dem vad de tål. Döda mörkret, tänd alla ljusen. Kan du se dig, se dig. Stanna till som den